fördel med elbil, det är ju den är billig, den är miljövänlig, den är rolig att köra framförallt och väldigt enkel att köra. Att det blev elbil är väl en naturlig följd av att jag har haft ett bilintresse och ett teknikintresse. Och även min jobbbana har ju kantats av energi och miljö, och även så tycker jag mitt miljöintresse rent generellt också ökat med åren. Så att där tycker jag elbilen passar in på de flesta plan. Jag har kört nästan sedan jag fick körkort, eller i alla fall sedan jag började jobba, så har jag kört ungefär 5000 mil om år. Så att jag tillbringar väldigt mycket tid i bil. Jag har väl lagt alldeles för mycket pengar på bilar genom i mitt liv. Jag har ju haft både elbil och hybridbil tidigare, men det har ju blivit väldigt stort tekniksprång på batterierna. Den tidigare bilen hade ju bara hälften så stort batteri som den här, och det tar ingen större plats. Sen så är det en sån där sak som jag kanske inte riktigt visste innan jag började åka till elbil. Men den är ju väldigt bekväm på grund av att den saknar ju den här bullret ifrån motorn. Jag körde en dieselbil igår, bara en kort sväng, och man blir förvånad över hur primitiva de är. Jag jobbar ju åt ett företag som heter Jämtlandsvärme. Vi är Strömsunds kommuns värmebolag då. Så vi driver fjärrvärme på orter runt omkring i Strömsunds kommun. Jag ansvarar för anläggningarna utanför Strömsund, så att det blir väldigt mycket bilåkare för mig. Jag bor i Östersund, och anläggningen längst bort som vi har är ju Gäddede, så det är åtminstone 24 mil enkel resa dit. Man behöver inte tänka så mycket på det här med att tanka, för det gör man ju. Laddar ju bilen när jag är på plats. När man åker vanlig bil då i de här områdena, så det dräller ju inte av bensinstationer. Så det gäller liksom verkligen att tänka sig för vart man ska om man behöver tanka en traditionell bil. Det finns ju en ganska utbredd fördom att elbilar inte passar landsbygd, utan det är en storstadsbil. Men jag tycker det är tvärtom, för jag kör som sagt var mellan 15 och 50 mil om dagen när jag är ute och åker. Det gör ju ganska stor skillnad på bränslepriset. Att köra en elbil, den kostar ju 1,5-2 kronor milen ungefär att köra då i el. Det är ju väldigt låga servicekostnader och förmånsvärden är ju låga. Och sen så är den ju pigg och alert att köra. Så att den är ju rolig också. Jag tycker det funkar helt utmärkt.